Ja. Jo. Hallå. Tjallupa, välkommen tillbaka till kanalen med en helt ny video. Den här gången är inte en vanlig video, det är en reaktionsvideo. Vi kommer att kolla på Farmen VIP som jag var med under sommaren. Men jag tänker inte göra det ensam. Med mig har jag mamma Vlad. Pappa Vlad. Pappa Vlad. Just med tanke på att det är första riktiga svenska showen som jag är med, så tänkte jag att vi kollar på det tillsammans. Ja, eftersom vi börjar allt tillsammans, vi flyttar hit tillsammans, vi har bott tillsammans. Och nu kan vi kolla på det första avsnittet som jag är med i tillsammans. Yes. Yes. Ja, det stämmer bra. Är ni taggade? Ja. Oh boy, ska vi ha kul idag. Yes. Så lämna likes ifall ni vill se fler reaktionsvideor. För det här kommer gå ett par veckor. Så vill ni se reaktionsvideor på Farm VIP varje gång, så är det bara tumma upp den här videon. Lämna en kommentar där nere och säg att ni vill det. Så se till att göra det. Men jag tänker det blir nice hangout. Så ni sitter där och kollar, vi sitter här med familjen. Det blir nice. Nu kör vi! Alright, let's go. Shit, jag är lite nervös faktiskt. Nej. Jo, faktiskt. Det är intressant. Att vara farmare i Sverige på 1800-talet var ingen dans på rosor. Förhållandena var stenhårda och varje dag var en kamp om överlevnad. Nu har det åter blivit dags för några av våra mest omtyckta kändisar att lämna sina glamorösa liv. Vi får presentera vem det ser. Nej, men gud! Långt bort gratis mat, energidrycker och wifi. Alltså folk kommer bli... Det är du som spöar. Måste de nu kavla upp ärmarna för att tillsammans sköta en gård. Nej, du var faktiskt... Eller rinna. Vad är det? Vad är det för? Det kommer bli tufft. Det där har jag aldrig gjort. Där är jag. Jag sprang efter kornen. Jag undrar ifall du vill gifta dig med mig. Allt för att nå en återvärda titel. Vinnare av Farmen VIP 2019! Är Vlad Racer? Nej, jag får inte säga. Jag får faktiskt inte säga. Okej, det var 10 personer som var med där. Alla är liksom kända på något sätt. Alla gör någonting inom tv-grejen. Ja. Där är jag. Så då samlades vi allihopa. Och så skulle vi bo på Farmen. Och tanken är det så här, 1800-talet. Så inga mobiler, inga energidrycker, inget sånt här. Alltså ingenting verkligen. Nej. Vackert utsikt. Verkligen, det var jättefint. Ja. Men du har en själsgård eller? Mitten i skogen. Ja, det är någonstans i mitten av Sverige. Och vara med i Farmen. Att inte kunna sminka mig när jag känner för det. Jönköping. Kommer såklart bli jobbigt. Jag kan inte ens beskriva hur det känns. Att jag med tre bilar. Det är helt sjukt. Det är typ det sjukaste jag har gjort i hela mitt liv. Jag har aldrig sett Farmen tidigare, så jag har ingen aning om vad jag ger mig in på. Jag känner lite som att det ska bli dogge ute i naturen. Vet du om det? Minst reklamen, cykel på köpet. Cykel på köpet! Ja. Ja, det är dogge. Det är att ta hand om stora djur. Herregud, jag blir nervös, jag får så här trådar. Stora djur, det är fan. Kor, hästar, allt. Jag ville leva på 1800-talet. Jag ville vara pirat. Har du ridit? Nej, jag vet inte. Kanske. Det här är Frank Andersson. Ja. Jag har träffat honom en gång. Du har? När vi renoverat fastighet. Jag har erfarenhet av att vara på en farm. Jag har absolut ingen erfarenhet. Ja. Okay. Jag har ingen aning om hur man överlever på en farm. Jag kanske dör. Kom och smet på min lista. Vad gör du? Jag dör! Välkommen hem, älskling. Tack. Alla är glada. Det är glada. Lite nervösa. Röd matta. Jag känner kanten här får ligga kvar. Vad kul, röddmatten i skogen. Ja, jag vet. Men det är första dagen, då är alla glada. Ja, nu kommer det överraskningen, en gammalt bord. En död fågel på bordet. Alltså, rotet hus med... Ja, mycket mat. Kolla. Så känslan att vara här på gården är ju annorlunda. För det finns ju ingen el, det finns inget rinnande vatten. Ah, det är dass! Oh my god, det är dubbelt dass! Vad är det, bajshus eller? Vi sover på halm. Men ingen madrass. Kan de bo där? Det finns på riktigt ingen madrass. Vad är det här då? Vi bodde där. Det här är värsta jag sett. Vi delade en stuga med... Vi delade och sover. Så lilla. Fullt med musskit. Va? Nej, det är hur mycket som helst. Det är musskit. Men alltså, du menar att du bor mest i vårt sovrum? Nej, men så här. Kommer de liksom att ha ner? Lugn och fin. Har ni bott i samma litet stuga eller? Hur länge som helst så... Smutsen var väl det värsta. Att det är smutsigt redan innan vi kommer in. Har ni bott allihopa i samma stuga? Ja, samma hus. Hus eller stuga? Det var lite stuga Doris. Som ser ut. Doris. Fiskar Doris utan Nemo som är glömsk. Ja. Jag tycker att det är en kittlande tanke att tänka att tänk om det här är så attraktivt och roligt att jag aldrig mer vill komma tillbaka till civilisationen utan att man vill vara kvar där. Ja. Däremot, jag måste bara... Oj.
så som de visar det, hela huset och allting. Uh-huh. Det ser mycket snyggare ut i eller så här, på TV:n. Än vad det var i verkligheten. Alltså det var så grisigt där, det var så äckligt. Det var tapeter som hängde. Alltså det känns som att, det känns som att någon dog där, bokstavligen, förrgår. Och så bara, okej, okay, skicka in kändisarna, nu jävlar. Det var ett gammalt hus. Ja, det var ett gammalt ingen hus. Ingen använde den kanske i flera, nej, men jag tror att flera de, år. Jag tror att de använde det bara för inspelningar. Jaha, så det är en speciell, okej. Okay. Mm, det är en speciell occasion. Det var nice. Komma bort från staden och stressen och bara filosofera i naturen. Har du varit mycket på landet? Nej. Filosofiska. Du kommer från, vad är det? Vilka drömmar? Jag kommer från betongen. Ja, vilken stämning. Ja, det är som bomull för själ. Ja, det är faktiskt det. Men ska vara helt ärlig så berör inte det här med sin toalett. För jag var så fattig när jag var liten. Så vi ser man botkyrka. Jag har mer nu än jag hade när jag var liten. Ja, just det. Ja, botkyrka på kepsen. Jag tror det är så här, Amir i första storbonden. Det tror verkligen jag. Välkomna till Farmen. Här kommer det att vara ert nya hem den närmaste tiden. För några av er en kortare tid, för andra betydligt längre. Ta väl hand om gården, de djur som redan bor här och varandra. Och sist men inte minst, njut av er första festmåltid. Vi ses imorgon. Festmåltid? Ja, det är bra. Ja, jag tyckte att det här var lite för bra för att vara. Så vem kan tillreda det som är på bordet? Jag är jättegärna med och bidrar med det. Jättegärna. För att för många kockar blir en dålig soppa. Jag har ett förslag, se om ni godtar det. Om ni tre kör köket så tar jag, Frank och Dogge och går ner och undersöker sjön och tar första doppar. Jaha! Det tänkte du! Du fick laga, man. Jag var inte där. Ser du mig, pappa? Ja, ja. Nej, jag är inte där än. Men vi tänkte i framtiden. Jag kom nästa dag. Vi måste ju röra frågan. Men jag vill typ inte göra det. Det finns ingen blad. Jag märker inte. Jag är verkligen inte bekväm med det. Vi måste själva liksom rycka fjädrar, riva av hud. Alltså, missa Farmen baby, bara sorry, jag tog fel. Pappa, ja, mamma sa det är som vanligt. Varför såg vi din spel? Det roligaste är att jag råkade nästan ta tåget två dagar tidigare. Ja, just det. Minns du det? Jo. Jag skjutsade mig till stationen och så kommer vi och så ska jag ta tåget. Så jag går in i tåget, jag har min väska klar, jag har allting klart. Ja, just det. Och så tar jag och så går in där och så liksom sitter det någon på min plats. Och jag bara, hörru, vad fan, så här, gå härifrån. Det är jag som ska sitta. Det är min plats. Och han bara, nej, jag sitter. Jag bara, nej, jag sitter, det står ju här, 19. Och han bara, ja, men det var jättekonstigt. Och så går jag till konduktören och bara, den här personen, han tog min plats. Och hon bara, du har fel datum, du ska åka om 2 dagar. Jag bara, okej. Okay. Det är väldigt ovanligt för dig. Det är tvärtom. Du kan komma kanske 2 dagar efter den datum. Japp. Nej, jag var faktiskt duktig där. Men jag är glad att jag inte var där, för jag vill inte tillreda den här. Kolla vad som kommer hända nu. Jaha, okej. Okay. Ja. Tog var inte kul. Emot var det planerat? Okay. I kroppen. Nej. Det är en kalkyl. Jävla vad tungt. Det är kalkyl. Vi måste ju göra det här. Just det, de måste laga mat på en bord. Det är så att den är huvudet helt livlöst. Mamma skulle klara det. Jo, jag vet. Sticka, kikling, kalkyl, får. Från början. Alltså Amir. Men hon är jätteduktig. Alltså Anna. Tjej. Vi har kommit så långt som att vi har flyttat den från köksbordet. Alltså, Så vi alla såklart. Kalkonfestmåltid. Okej, jag ska hjälpa till också. Matta. Men är det... Undrar hur länge hen har varit död? Hen! Haha! Jag är från Göteborg. Okej, nu. Nej, man gör inte så. Nej, det tar tid. Nej, jag menar, tips. Det ligger ju här. Tips för mamma. Man ska doppa hela i kokande vatten. Hur länge? Alltså, det är bara snabbt. Men kanske, man kan lämna ligga där kanske 5 minuter. Så nej, det kommer... inte 5, då kommer det kokas. Nej. Men det är inte kokande vatten, det är jättevarmt vatten. Kokande vatten. Okej, okay, whatever. Så fader, son, den heliga spirit dopar den här kycklingjävel och så drar man ut alla fjädrar. Okej, okay, man här, kan doppa in i vatten. Nej, man kan... Man kan ha kokande vatten utan värme. Vi fortsätter. Okay. Vi fortsätter. Det är inte så viktigt. Jag har inte gjort det. Måste i alla fall försöka. Jag tror att de andra
förväntade sig att jag och Amir bara liksom skulle flamsa och inte ta det här seriöst. Men jag tycker vi har jobbat på stenhårt. Så vi måste ju ta en tång. Jag hämtar det tunga artilleriet. Nu kommer hjälp. Jag har hämtat räddningen. När kalkonen låg på bordet. Nu är det riktigt man. Jag tog huvud på det, men stackars. Han var så slun, så det gick inte. Fan, det där är blogeri. Det där är blogeri. Oh my god! Det är skönt. Nej, stackars är de som... De förstår ingenting. Okej då. Du har ett kämpskytte på. Ja, det kan du självklart. Det är inget problem. Först och främst måste jag säga... Jag trodde jag skulle göra själv, men det är okej. Det är Frank var bakom. Det där fan är puttat fram honom. Men den här var jättetung. Alltså, det gick knappt att dra den själv. Men jag tänkte att det gick så snabbt för honom. Men så vet jag att de har visat det. Ja, men Dogge var stark. Han jobbade på. Han jobbade verkligen på. Man tror att han är så här från orten och så här. Alltså, det är för... gör ingenting. Men han var fett manlig. Det är för hästen, inte för människor. Han är riktig häst. Han är riktig häst. Det här är en världsmästare i brottning. Det är speciellt för mig eftersom jag älskar sport. Osta. Gud, jag kan inte... Nej. Frank Andersson är en sån som... Nej, när jag ser honom kött. Så känner jag igen Nej, men honom. Men jag har liksom ingen superkoll på... Det är ingen kött. Vad han har gjort. Alla är veganer. Jo, det är så här... Veganer. När man säger för yngre generation då, som inte har en aning om vem man är då, så säger han... Fan, har inte jag sett det på TV? I vilket program? Ja, det måste vara Efterlyst. Ja, det måste vara Efterlyst. Jag vet inte om det är den här mörka basrösten. Men han talar, jag verkligen shut up och lyssnar. Nej, alltså jag var ju på OS 84 i Los Angeles. Jag fick bara bra ställe, nu går jag bort en taxiaffär. Men det... jag menar, du är världsmästare 3 gånger. Det är den tyngsta brottaren ever, alltså. Ja, nej, jag har ju 13 EM och VM-finaler. Jag har 7 guld och 6 silver. Frank är Dogges idol. Alltså Frank är ju sjukt mäktig, men Dogge har verkligen så här... Han är så imponerad av hans titlar och hela hans yrkeskarriär. Frank var jättecool. Det är bra. Det är fint att han ger honom det också, tycker jag. Grymt. Minns inte. Dogge. Vad ska jag säga? Du är inte så jättegammal. Nej. Jag var typ 67 kanske. Jag har rappat på tunnelbanan. Så jag har rappat i 36 år i år. Och invald i Swedish Music Hall of Fame. För mig är det här liksom gammel medias kändisar. De som har varit mycket på TV, Mello, liksom hela den biten. Medans jag syns ju mycket i sociala medier. Så att min inställning är att de har nog ingen aning vem jag är faktiskt. Jag känner ju så här, wow, är jag här med dem? Lite så. Jag bloggade i 8 år först. Fick en ganska naturlig övergång till video. Så då hamnade jag på YouTube. Och helt plötsligt liksom jobbar jag med filma vad jag gör varje dag, lägga upp det på internet. Det är det du jobbar med. Det är så det jag gör. Det är ju så att det är ganska många olika karaktärer. Och Amir, han verkar vara en rolig jävel. Rolig jävel. Ja, det här kommer gå fort, hörni. De flesta känner väl till mig just för att jag har en mamma som är artist. Anna Bok, kändisbarnet. Mm. Som bara glider på räkmackan tack vare sin mamma. Jag har fått mycket möjligheter för att mamma är mamma liksom. Men det är mycket jobb bakom också som jag har gjort själv. Hon satt ju inte och skrev min blogg. Mm. Men Regina, det första som jag hörde, det är att du döpte dig i blåbärssoppa. Blåbärssoppan var 1995, så det var en del av en performance. Jag hade liksom sex med jorden, jag sådde kalaspuffar i jorden, jag dansade, jag reciterade Shakespeare. Vad är blåbärssoppa? I slutet så... Är det någon film eller? Jag är inte död. Jag tror, jag vet faktiskt inte, men Regina är skådespelerska och regissör. Hon var väldigt, väldigt så här. Inte divig, men hon var väldigt annorlunda just för att hon var så här. Jag har gjort det här. Hon har gjort ganska så här konstnärliga saker. Så hon sa ju det där själv. Hon hade sex med jorden. Jag vet inte hur man har sex med jorden, men hon hade det. Hon har testat på mycket saker då. Ja, hon har gjort en del. Hon är jättefin, alltså jättebra människa verkligen. I hereby baptize myself in blåbärssoppa. Så det var allt, men det är inte det jag liksom är känd för. Men du då? Mm. Jag började då hanka mig fram, liksom spela in demos. Sen kom jag till Eurovision, så kom in direkt etta på trackslistan och det blev ett stort... Break. Vad heter den låten? Den heter Runaway. Jag var sjuk, det är min favorit med det. Jag älskar den, jag var sjuk. Jag tänkte säga vad sjukast om det. Ja, men vad har hänt med fågel?
Okej. Fågeln låg där när jag kom. Okay. Den låg. Du hann om... Du styckat bara... Alltså, vi gav upp på fågeln. Det fanns inget man kunde göra med den. För alla var skiträdda för den. Att uppleva i stunden. Jag vill komma närmare mig själv. Naturen. Självklart. Hade ni ingen kylskåp? Nej. Ingen kylskåp. Det är bara färska grejer. Alltså, allt är som på 1800-talet. Här. Just det. Jag hade några kollegor som sa, men det är under din värdighet att vara med i Farmen. Du kan ju inte vara med i Farmen. Du är en seriös skådespelerska. Jag är en fri människa. Yay! Jag måste ha vatten. Ja, det måste ju alla människor. Men jag måste grunt vara dricka det. Jag måste vara alltså vattnet var hit. Okej. Okay. Okay, och så var det lera. Och man bara, oh shit! Jaha. Andra dagen. Alltså jag har så ont i min rygg. Oj, oj, oj. Åh, vilka tofflor. Oj, oj, oj. Näring av och och energi. Men det är skönt på morgonen. Ta en dopp. Annars är det rätt fint. Det har jag vattnet. Det är jätteskönt. Jag tänker på den här. Are you going to Scarborough Fair? Remember me as skulle du bo? Jag kan. Jag har bott. Ingen telefon, ingen tv. Hur länge kan du bo där? Så här. Länge. Va? Länge? Ska du prova? Det kan jag. Vem skålar med vatten? Anna, vem skålar med vatten? De. Åh, är det... Det är våra hästar. Okej. Okay. Men första dygnet tycker jag har varit... Hur skulle ni ta de hästar egentligen? Varför vill ni inte använt hästen? Nej, men hästar kommer. Det här är bara första avsnittet. Ah, okay. Men de här hästarna, de var minst sagt väldigt läskiga. Vilda? Nej, inte vilda, men jag klarar inte av det. Är de inte, du inte klarar det? Nej, är de inte snälla? Jo, fast nej. Det kommer att få se sen. Okay. Nästa avsnitt. Aha. Där. Därför. Åh oh, jävlar. Alltså det gick verkligen sönder på riktigt. Det här kan inte vi ens laga. Alltså jag gillar hur dumma ni är. Men är det Felicia? Vad, den gick sönder? Va, nej på riktigt. Nej. Man fattar att allt ska inte vara lika smidigt och absolut krångligare, men inte så här mycket. Alltså hela metallen har ju liksom... Nej, den ska ju vara inne i det hålet. Jaha. Ohändigast i gruppen skulle jag gissa är Felicia. Oh, nej. Vänta. Aj. Nu höll jag på att krossa hela min fot, bokstavligen. Shit. Aj. Hon borde inte ha sagt så. Det var ish. Det är alltså den är körd. Det är bara bärna test. Festen måste fortfarande ha vatten. Det är bara liksom gilla läget. Nej, men vet ni vad? Nu skiter jag allting. Jag går och lägger mig. Fast det gjorde jag inte. Det här går bra. Alltså vi fick bära så mycket full, vatten. Den? Ja, den är typ 40-50 liter. Uh-huh. Alltså vi fick bära så mycket vatten under hela produktionen. Ja, har ni haft någon brunn? Nej. Ja, fast den låg liksom en liten bit bort. Alltså ni har tagit vatten från brunn och... varje dag. Hissat upp. Ja, till slut var det totalt... Jag tror vi hade typ 1000 liter som vi bar varje dag. Alltså fantastiskt att få se Paolo Roberto live. Han är ju en idol och förebild och hjälte liksom. Det var 6 personer. Han var värsting. Just nu, ja. Kungna Kungsan och sen Stockholms snabbfilmen. Och sen blir vi den här fantastiska entreprenören. Den här resan han gjort är så inspirerande. Paolo. Han var ju så trevlig och vila ögonen på. Nya gänget, fantastiskt. Det är världsmästare, det är hiphop-legender, skådespelare, sångerska. Det här kan inte bli annat än bra. Vad var känslan att komma hit, Frank? Ja, jag sa ju så här att jag har gjort så mycket annan dumt i livet så jag kan inte pröva det också. Amir, kommer det funka för dig? Vad säger du om liksom faciliteten här? Toaletterna, sängarna? Jag använder ju inte dasset så att jag klarar mig. Eftersom att jag slipper. Men då ska du hålla det hela säsongen? Nej, jag kör utanför dasset. Utanför? Ja. Okay. Ja, det går bra hittills. Ja, okay. Regina, hur är känslan när du kom hit? Så skönt att slippa mobiltelefon och social media. Mm. Och jag bara, ja, det fanns en sjö. Ja. Så det första var att bara kasta sig ut i sjön och simma ut. Skön känsla. Hiphop-legender på Farmen. Ja. Hur funkar det? Det är en upplevelse.
Lite som att gå på museum och bara... det är roligt på något sätt. Anna, vad tror du om gänget? Kommer ni komma överens? Fixa det här med farmen? Jag tror vi har potential faktiskt. Det här som att leva i slutet på 1800-talet, bara på 1900-talet, krävs en del kunskap. Och det finns en som vet mer än någon människa här i Sverige om hur det här funkar. Så alldeles strax kommer ni få besök av Gutta. Och det viktiga här nu är att lyssna på vad han säger. Lycka till nu och så syns vi snart. Men... jag har ingen aning om Gutta. Det låter som någon konst. Tofflorna, de ser så konstigt ut i det här stället. Varför? Jättekonstigt. Det är som sagt. Hon flexar med cashen. Jo, men som han sagt men... att det är som en museum. Ja. Men ingen fattar vad kommer att hända. Nej. Så alla är glada, ja, ja. Finkläder. Det är inte okej, inte finkläder. Allt men... sånt. Så ja, ja. Det är smuts och lera och allt. Jag vet. Och de är så... ja, men alltså kom igen, det här är kändisar, vad tror du? Ja, jag vet. Det är, jag vet. Ju... det är konstigt att det finns inga briljanter. Sport som vi ska göra. Men jag vet inte. Jag bara drar en vild chansning. Ja. Så är det. Vattnet. Vilken smak har det vattnet där? Det här är sjukaste. Pumpen som vi hade från vatten gick direkt till sjön där vi badade. Oj. Så allt vatten fick vi från sjön. Här är det roliga. Vi hade vattentankar med rent vatten 20 meter bort in i skogen. Aha. Och vi upptäckte inte det förrän typ en vecka senare. Så vi drack vatten från sjön som egentligen var bara till djur. Men vi drack det själva. Men man... ingen magkuckan, ingen känsla. Nej, nej, man fick dricka det, det var inget problem. Då vet vi, det är... alltså från 80, sjön är det okej. 80% av vattnet i Sverige från sjön är rent och kan man dricka. Nej, det gick att dricka, det var inget problem. Men det smakade verkligen... lite... jord. Och typ mineraler. Lera. Typ mineraler, det smakar så här mineraler som att slicka på en sten. Rik med mineraler. Ja, rik med mineraler. Och vitaminer. Antioxidanter. Spår av mjölk, det står Arla. Mm. Exakt. Just nu så är jag ju inte i bästa form då på grund av att jag har ett hjärtproblem då. Men det funkar väldigt bra när det inte är så jävla varmt som det är. Så jag bara ligger och tittar hela natten och det är jävligt jobbigt. Och sen ska du då göra någonting på dagen så gör jag ju helt, alltså ögonen uppe med kroppen så. Alltså normalt sett så innan värmebörjan och sånt så tränade jag och cyklade och grejer. Och sen när värmen kom, det var bara... det var jag inte beredd på. Man får kanske åka in och ta en koll på sjukan. Bara så att man känner att nivån är okej. Då vågar man ju släppa av lite, eller släppa på lite mer. Han mådde inte bra då. Han mådde inte alls bra. Alltså när jag träffade honom, Björn. Alltså när han åkte till sjukan? Ja. Jag hoppas verkligen att Frank kommer. Han hade svårt att prata och göra saker. Saknar honom. Jag vet att han kommer tillbaka om han får välja. Mm. Nej, det är jättetragiskt allting. För han började må dåligt där på farmen. Mm. Hell yeah! Yeah! Coming in my BMW, getting them hoes, yeah! Det är landets guru, kommer. Ja, exakt. Landets guru. Jag kallar honom för Gandalf. Oh Gandalf, ja. Så. Fan, vilken klänge. Ja, det är jättefint. Jag heter Gutta. På latin betyder det liten droppe. Det passar ju väldigt bra. Ja, så jag är från förorten, så jag har aldrig levt eller bott på landet. Det som är schysst att man kommer bort från alla konstiga människor. Och sen när man kommer hit märker man bland människorna, de är typ ännu konstiga. För jag bara träffa Gutte, det är han jag menar då. Liksom. Tjock, skum, snubbe liksom. Fan. Nu börjar allvaret på farmen. Uppdragen. Första uppdragena
det är att ni ska rensa trädgårdslandet från ogräs. Potatislandet ska kupas. Och vad innebär det? Ja. Du kan det. Man lägger väl upp. Ja, kan. Ja, bra. Ni ska färdigställa hagen. På den här raksträckan efter vägen så är det bara pinnar. Mm. Ja. Inga bräder på den led. Måste ju. Jag kan eventuellt ha hållit på att somna. Det blev lite långdraget där. Och killet. Kokillet. Vad är kokill? Där de killar. Precis. Eller? Det står ett litet hus i hagen. Och det är inte heller riktigt klart. Utan det måste göras i ordning. Alltså uppgiften är ganska stor. Och det är otroligt mycket jobb. Men det är ju inget dåligt i sig. Något ska vi ju göra. Imorgon så kommer 4 nya kompisar. Och då måste det där vara klart. Okej. Okay. Ja. Tack. Hej då. Jag tycker att jag är händig. Sen vet jag inte om det verkligen stämmer. Men jag kan ju erkänna och säga att varför jag tror att det är händig. Det är för att jag verkligen uppskattar att sätta upp IKEA-möbler. Det blir jätteroligt. Men klarar man det? Bygga IKEA-möbler? Nej, jag tror inte det är samma grej. Det är inte samma grej. Nu finns det häst också. Vi kommer. Första trauman. Jaha, de är välter. Det kommer några nya gäster. Nya gäster. Så, reklampaus. Då kommer nu lite energi och power. Humör. Såklart, nej men jag fixar hela sändningen där. Ja. Alla de var fett låga. Det är så gamla kändisar. Jag kommer in och bara. Det är ny energi bara. Det är klart, det är klart. Vi hade kopplat på hästen och skulle ut iväg och hämta virke och var jätteglada. Och när vi skulle svänga så tror jag att det blev för snävt. Så det blev spänningar i det här trät och då gick trät av. Och då välte hela vagnen. Hennes ben blev helt krossad. Oj. Är det brödben eller? Alltså, det var illa. Skadade det. Det jag ville tänka på, det var bara den här hemska smärtan i benet. Jag är helt sjukt ont alltså. Men nu har jag ingen kraft kvar för något. Oj. Ge mig all din smärta. Aj! Vad är din favoritsång? Inte titta på såret. Nej. Tänk på vad som helst annat. Kakor, matlagning, bebisar. Andas. Jag gick bara på intuition och mammakänsla liksom. Så att det var bara instinkt. Jag är inte bra på det aldrig. Nej, alltså. Nej. Hon fick ett problem med benet. Det var riktigt jobbigt att se henne må så dåligt och ha så otroligt ont. Det jag kände ganska direkt var ju förtvivlan just för att Felicia är den närmaste personen jag har här inne och automatiskt av den anledningen den jag bryr mig mest om. Ja, det är bara skönt att gå alltså. Fan, aj. Hur mycket kan hända på en och samma dag? 2 personer har lämnat det liksom, det är inte roligt. Så att man var försiktig och så längtade jag bara att Frank och Felicia får komma tillbaka så att man kan krama dem och berätta hur mycket man tycker om dem. Regina var så gullig. Hon tog verkligen hand om alla där. Hon är jättefin. Hjälpsam. Alltså verkligen. Och det är för jag tror att Paolo sa det, att det här var den sjukaste starten på farmen någonsin. Ja. Av alla farms. Alltså det är så mycket som har hänt första veckan där. Och det här är bara början. Ja. Så det var dag 1. Oj. Alltså det var typ 3 dagar som har gått där. Nej, 2 dagar.